Okay, fili dom tumar rutorna, så det blir fyra där. Så fyra gånger ett är ju fyra. Okej, nästa. Det är ju 11. Så ser ni att 9 gånger x är 9x. Och men jag har 11x där, så den som fattas är ju 2. Så det måste vara x gånger 2 är 2x. Så det måste vara där är 18. Nästa. X gånger x här. Så får jag x upphöjt till 2. 2 gånger x är ju 2x. Men jag måste ha 5x, så det måste vara 3 där. Därför att x multiplicerat med 3 är ju 3x. 3x, så får jag 5x där. Och sen x 2 gånger 3 är ju 6.